quarters. General quarters. Where do we go when? I'll go to see him. Deep. Det är väl lite grann som vanligt känns det som. Skitsmart att stå still. Åh men kuken! Där dog jag. Vad sa du då? Totalt ihjälsprängd. Oh dear fucking god. Typ 15 battleships som ställer för fan.
Kill steal. Skapligt. Se om vi kan vara lite självmordsbenägna. Ja, det är ett battleship inte så långt ifrån mig. Nej, precis. Jag tänkte runda udden och skicka lite torpeder på. Så på 4 kilometer avstånd är det ganska långt. Tror inte det. Speciellt inte när man är stillastående nu. Nej. Om man överlever vill säga. 3 kilometer från det, va? Hur fan sånt flyt att han hinner skjuta innan. Ja, men grattis. Du skojar med Larry. Kappa så mycket i den där båten. Men det där BS:et gör det anskap. Oj då. Där dog BS-et. Han klarade nog inte 14 torpeder. Nej, jag tror inte det. 2 missar. Känns ju inte som att han är särskilt intresserad av kappa dock. Nej. Det är bara deras jävla cruiser kvar, det är deras carrier. Mm. Ungefär som Warthog.
man ta dina kills med torpedbombar? Nej, hinner han inte. Nej, ja. Undrar om han tyckte att du kidstealade honom. Jag tog 100% av dem. Av damage på carrier. Mm. Fuck that. Mm.